Jag tänkte vi skulle tala om en bioaktuell film och då handlar det om Tim Burtons Big Eyes. Den handlar om en konstnärinna, det är delvis en sann historia, som var stor på 60-talet, som heter Margaret Keane. Hon gjorde väldigt egendomliga porträtt med figurer med såna här tefatsstora ögon som sålde väldigt bra på 60-talet, samtidigt som hon direkt avskydd av kritiker och gallerister och folk som verkligen förstod konst. De tyckte det här var en sorts urartad hötorgskonst som Margaret Keane gjorde. Det som gjorde att hon sålde väldigt bra, det var delvis hennes väldigt klyftiga man Walter som hon träffade, som var en sorts misslyckad konstnär. Men han träffade Margaret och började sälja och marknadsföra hennes konst. Han hade dock ett litet krav på det hela, och det var att han själv skulle få skriva under tavlorna, så att det var han som var konstnären officiellt, fast det var stackars Margaret som stod och målade under slavliknande förhållanden. Why are you lying? Sadly, people don't buy lady art. The painting says keen. I'm keen, you're keen. Smile. We're sold out. Walter, han levde ett liv i sus och dus. Han njöt av rikedomen och framgången och kändiskapet som konstnär, fast han inte kunde dra ett rakt streck ens. Och så småningom så var det här givetvis en stor katastrof. If you tell anyone this empire collapses. If that's a price. Själva berättelsen, den känns ju väldigt Tim Burton, tycker jag. Men där stannar liksom Tim Burton-likheterna. Det känns inte alls i övrigt som en personlig Tim Burton-film. Den saknar alla hans coola signum. Och jag tror kanske en förklaring kan vara att han för första gången på länge använder skådespelare som han normalt inte jobbar med. Okej, Helena Bonham Carter, hans fru, är med på ett hörn. Han har också en liten roll till sin före detta flickvän, Lisa Marie. Men ingen Johnny Depp och så vidare. Det är Christoph Waltz som spelar Walter, konstnärinnans man. Och det är en fantastisk skådespelare normalt, han har vunnit Oscar och så vidare. Han är kanon i de flesta roller han gör, men här är han en katastrof. Jag skulle vilja påstå att han mer eller mindre saboterar filmen genom ett enormt överspel. Han är liksom sirlig och sliskig och utmejslad på ett väldigt, väldigt konstigt sätt. Det känns som han gör barnteater. Eller någonting. Och jag vet inte vad problemet är, om Tim Burton inte vågar säga till honom för att oj, han är så stor skådespelare, eller vad problemet är, det vet jag inte. You're confused. I painted that. That sounds a bit confusing, doesn't it? Keen means me. Och betyget för Big Eyes. Oj. Ja, och så ett litet steg ditåt om vi har något kvar. Betyget blir... lite ditåt igen. Aha! Lite till. Nej. Du står på och så lite till. Du står på samma. Där. Nej, det gör jag fan. Det gör jag visst. Det är... K***er. Fick du med det här? Det är jag som klipper det här. Bra! Allt är med. Kul. En tvåa för Big Eyes. Okej, att det är Tim Burtons sämsta film, men han har ju en hög lägsta nivå så att säga. Så det är någonstans 2,5, kanske till och med 3. Nej, en tvåa får det bli. Tvåa för Big Eyes. Jag gillar mitt eget resonemang kring betyg. Ja, det är bra. Ja, väldigt begåvat. Väldigt levande.